1331 skulle jag rita en linje som går igenom punkten 00, alltså Origo, och Karlutningen 2, det första. Men om ni har två där, en heltal, se till bara att ni har en som är nämnaren. Varför är det viktigt? Därför att om ni tittar här nu då, jag använder kanske den här punkten. Det ska vara 2, alltså varje steg i x här, varje steg i x, så 2 steg uppe. Så där är jag. Så det är mycket lättare att ha dem. Där är din linje. Har man två punkter, det räcker. Okej, ska vi titta på den här då? Det betyder att 4 steg i ett, i x, 1, 2, 3, 4 och 3 steg uppe. 1, 2, 3. Där är jag. Så då är det lätt att... Där är min linje. Tredje, negativ 3. Men vi ska titta på x hela tiden. Det betyder 5. 1, 2, 3, 4, 5. Och sen negativ 3 betyder vi ska gå ner. 1, 2, 3. Där är punkten. Nästa punkten. Och då är det lätt att... Sätta. Ser du? Positiv 2. Där är det. Och den här samma sak som 0,75 egentligen. Så är det 4 och 3. 1, 2, 3. Ja. Och sen negativ 3. Negativ 3 femtedelar alltså. 5. Här. I x. Och sen 3. Negativ 3 i.